Tjena, Lukas Pile. Tjena. Lite special variant här av intervjun inför matchen imorgon. Du har precis signat en jäkla massa tröjor. Mm. Ja, det var några stycken, så är det kul. När man är hockeyspelare så antar jag att man har lite tid att öva på sin autograf. Är du nöjd med din? Ja, men hyfsat. Inte den bästa, inte den sämsta, så jag ligger någonstans i mitten. För oss dödliga så räcker det med att signa typ, ja, räkningar och sånt med vår. Men ni skriver en del, så att jag antar att ni är lite snyggare än oss andra. Ja, det får vi hoppas i alla fall. Hoppas det är många som har varit bra i skolan också. Så. Det är bra. Du, vi spelar match här imorgon. Vi gör det mot Linköping, men innan vi börjar vid den matchen så är jag lite intresserad av att höra vad du har att säga om föregående vecka. En vinst och en förlust. Var börjar vi? Nej, men vi började i torsdagen där nere i Göteborg, så tycker vi gör en jättebra bortamatch och lyckas vinna där nere, vilket var jätteskönt. Sen är det klart, lördagen var ju jäkligt surt, surtorsk. Vi ville bjuda hemma publiken på 3 poäng, så det var väl en ganska jämn match tycker jag. Sen lyckas de göra 3-2 målet där i tredje och vi lyckas inte komma tillbaka, så det var tråkigt, men det är en ny vecka nu, så bara upp och hästen igen. Ja, precis. Den Frölunda-matchen där var ju den tredje vinsten i rad, och sen så kommer det en hemmatorsk mot ett HV som var för den matchen kanske lite mer desperat med tanke på deras historik där också. Vad är det som gör att vi inte når fram hela vägen där, skulle du säga? Det är svårt att säga, men det är ju klart de var lite effektivare än oss. Vann väl lite mer kamper framför båda målen, och annars tycker jag en ganska jämn match som kan gå. Det är väl 2-2 inför tredje där, och sen det är klart de får ett psykologiskt mål där i början på tredje, men vi ska kunna komma tillbaka ändå, så nej, det var surt. Mm. Hur har veckan sett ut här nu inför Linköping? Vad har ni pratat om? Vad har ni tränat på? Vad gör man en vecka inför hemmamatch? Nej, men det är väl mycket liksom detaljer som vi har tränat på en lång tid där nu, och gnugga på det. Och sen lite scouten på Linköping, hur de spelar och så. Så det är väl det vi har jobbat på. Tycker det har varit bra träningar hittills den här veckan, och vi är taggade inför dem. Tjata oss med Kroj kanske också. Jaha, får tackla han lite. Får jaga han lite där ute. Det är bra. Sista hemmamatchen på ett tag. På lördag är Växjö Smålands är borta. Men vi blickar inte så långt, utan vi vill veta vad du gör när det är matchledigt typ en och en halv vecka. Ja, först och främst så blir det ju hårda träningar. Vi kommer träna på hårt. Fokusera på det. Sen blir det väl åka hem lite och lite familjetid. Man träffar inte dem så ofta under säsong, så blir väl att käka gott och bara ta det lugnt med föräldrarna. Det är lite det är sånt är viktigt också liksom, när man är iväg och inte bor där man kommer ifrån, så att få lite ledigt och tid hemma. Jo, men så är det. Så det är klart, de ger en massa energi och så, och skönt att kunna slappna av lite ibland också. Det är ju intensivt under säsongen, men det är också kul. Men det är skönt med lite pauser ibland också. Har du spelat årets sista golfrunda? Ja, det har jag gjort. Bra, Lukas. Lycka till imorgon. Tack.